Ja, tjena. Idag ska vi kolla på en liten gästmaskin som vi har här. Det är några grannar där borta som har en 400, en Honda från 98. Som är här på lite allmän elöversyn här. Det är, ska vi kika lite på vad vi håller på med. Det är ju den här kontrolldosan här som har hand om lyset och start och allting som har varit lite illa däran. Och även de här döda knapparna här har varit där original och sen har det varit ersatt med någon annan här. Suttit en extra monterad startknapp här, tändningslåset, det har vi redan bytt, det var dåligt innan också, det var något annat hemmapill. Så vi håller på att försöka återställa den här nu till ja, ett originalliknande skick i alla fall. Så vi håller på att forska lite elscheman och sen har vi hittat, den här har vi hittat vid gömmorna, det är en gammal, ja det är Kazumas, han ljusomkopplade, samma enhet då. Men den är ju, den ändå i alla fall i gjuten aluminium och rätt rejäl och sådär. Så att, ja, den tänkte vi använda oss till stora delar av. Men vi kan visa lite vad det är för färger vi har här då, i alla fall. Ja, det är ju då den här då, som är brunsvart. Det är den som är egentligen ja, all el upp till styret. Det är efter tändningen och efter en egen säkring då. Så där börjar allting. Det är våran plus efter tändning här uppe på styret. Sen har vi en, den är byglad. Den landar först på ljusknappen, den vanliga belysning till. Därifrån så hoppar den även vidare till startknappen då. Och startknappen är ju gulröd. Det är den ofta på de flesta maskiner, så är startrelät gulröd. Sen plus in på gulröd här, då går startmotorn i alla fall. Där var den. Sen används ju då, som jag sa, den här landar ju på en ljusknapp här. Och slår man på lyset, ja, då är det alltid el på den här bruna. Och då är det alltid el fram till både huvudlampan och de här lysen här nere. Och just på den här 400 så är ju, den här har ju bara ett effektläge. Och här finns det hel- och halvljus här nere då. Så att första läget när vi bara slår på lyset, då är det alltid lys in på den bruna och det är till huvudlampan. Och det är till instrumentbelysning, där är den. Och instrumentbelysningen och även baklamporna då. Sen om man då väljer hel- eller halvljus så styrs det via blåsvart har vi här. Det är en liten svart sträng på den där. Och vit. Blåsvart är väl ofta helljus då. Och sen har vi de här två banditerna. Det här är en grönsvart och en vitsvart. Till skillnad från kineser då, som jag har rivit mest elsystem i, så är ju då så att när man jordar den vitsvarta så dör maskinen. Men på den här Hondan, jag har inte kollat för det här på de andra, så är det så att den ska vara, de här två ska vara ihopkopplade för att den inte ska dö. Så det är lite annorlunda. Så nu har vi lagt ihop dem helt och hållet, för de behövs inte. För att vi har samma, det är samma funktion när man stänger av nyckeln då. Så vi skiter helt i sån dödmansgrepp på den här då. Så det vi ska göra nu, det är att koppla ihop det här på den nya knappen. Som vi har här. Vi kommer däremot inte koppla in döda knappen helt och hållet här då. Så den kommer vi skita i. Vi har dessutom lött om den lite här så att den inte, på den här Kazumas så är det så att är döda knappen i döda läge, då får han inte spänning till startknappen heller då. Så där har vi lött om. Ja, och den sista grejen som vi egentligen har kvar att lösa här, det är, om vi kollar på den där då. Så kommer den ju hamna här då. På något vis. Fint, men tittar man på den här originalen här så sitter ju choken här längst ner. Det är väl nu man inser att det kanske var bättre att köpa en ny sån. Men det är lite dyrt. Så att vi får se. Där kanske vi kan mecka loss där. Vi ska kolla lite hur det ser ut på de andra här. Så får vi inspiration. Här har vi
Min 350, det är ju exakt samma. Där vi har chokern här nere integrerad och så sitter ju allting i det här huset. Så det är så ska det se ut. Och om vi då tittar på den min nya 350, den 04, så är det ju, sitter ju chokern i en helt egen speciell spak på styret då. Så att ja, det är lite kvar att lösa där rent mekaniskt, men det är inte riktigt mitt ansvar, utan elen ska jag sköta här nu. Så vi får se om min granne dyker upp här. Så ska jag börja löda lite. Hej då!